Hej, det är jag som är Johan. Hej. Jag skulle vilja prata med din pappa nu, går. Han är inte hemma. Var är han någonstans? På föreningen. Var ligger den alltså? Är det på torget? Tack. Hej. Jag sätter mig nu. Prata med dig. Du och jag har ingen skatter att ta. Jag kanske har. Med vilken rätt kan du bara trampa i mitt liv och skälla min dotter, va? Jag har slitit och fått gråhår för mina barn. Jag har offrat hela mitt liv för dem. Men idag... Fast de är stora. Är jag beredd att ge mitt liv åt dem? Jag älskar Nasli. Älska och älska. Du vet inte ens om ordet det stavas med E eller A. Älska. Hur gammal är du? 20? 22? 20. I mer än 10 år har jag stått som en av de främsta skådespelarna på den iranska nationalscenen. Sen flyttade jag hit med en enda skjuten koffert för att trygga mina barns framtid. Jag har inte spelat en enda värdig pjäs än dess. Så... Kom inte hit och säg att du älskar mitt barn. Jag har offrat min karriär för mina barn. Det är inte många föräldrar som gör det. Nej, jag hade aldrig en pappa som kunde offra sin karriär för mig. Det märks. Anledningen att jag kom hit är för att Nasli inte mår bra. Och se inte förvånad ut, för att du vet mycket väl varför hon inte mår bra. Se med filmen eller vad? Ah, nej, jag jobbar inte kvar på videobutiken. Sara, var det inte så? Ja. Eller, nej. Ja, egentligen heter jag Nasli. Och jag är muslim. Ja, ja. Fast svensk också. Ja, det låter ju bra. Nasli. Ja, ja, just det. Vad kan jag göra för dig? Ja. Du behöver ju någon som hjälper dig här på kontoret. Och som kan datorer och så. Och det kan jag. Datorer. Så jag tänkte att du kunde ge mig ett jobb. Hoppsan, hoppsan. Sakta i backarna. Jag söker ingen personal. Men det är ju just det. Du har jämt så himla mycket. Så du hinner inte ens söka personal. Och så skulle jag kunna ta ut en del av lönen i billigare körlektioner. Lika fräck som alltid. Jag är riktigt bra på Excel också. Ja, Excel. Nej, får man se. Så när har du bestämt dig då? Ring mig nästa vecka så har jag nog bestämt mig.
Hej. Kom in. Jag kilar ner och köper lite lök. Hur har du det? Okej. Behöver du pengar? Jag klarar mig. Jag har polisanmält Hamid. Men du vet ju inte hur det är. Alla har tagit avstånd från Hamid. Han kan inte visa sig någonstans längre. Kan vi inte stryka ett streck över det här nu? Ni kanske kan göra det, men inte jag. Jag tycker... Jag bryr mig inte om vad du tycker. Vill du att jag ska gå? Nej. Jag vill att du lyssnar på mig. Även om jag råkar vara din dotter. Även om jag är kvinna. Jag kanske också har något att säga. Säg det då. Säg det du har på hjärtat. Fråga om jag fortfarande har min oskuld kvar. Är inte det det viktigaste för dig? Jag kunde inte ens i mina vildaste mardrömmar tänka mig att det skulle bli så. Tro mig. Visst, jag tror det. Men trodde du på mig? Var inte så hård, Nazli. Hård? Vem är det som har varit hård? Om du bara en enda gång hade kunnat erkänna att du var fel, skulle det här aldrig ha hänt. Visst. Har jag gjort fel, men du har inte heller varit Guds bästa barn. Och för den skull förtjänar jag att bli våldtagen. Du har vaktat mig mer än 5 år för något som Hamid kunde ta bort på 1 minut. Var det värt det? Titta på mig. Var det värt det? Du har inte ens velat så lite som att spotta det där svinet i ansiktet. Det är väl det minsta man kan begära av en man från din kultur? Ja. Jag borde köpa tillbaka vår heder med belåt. Men jag är gammal och trots någon Nazli. Jag vet inte längre vad som är rätt eller fel. Jag vet inte vad som är rätt eller fel. Men ända sedan mamma dog så har hela ditt liv gått ut på att försöka göra mig till någon som jag varken kan eller vill vara. Jag vill vara som alla andra. Vi är inte som alla andra, Nazli. Du kanske inte vill det, men jag vill. Det var inte jag som bad dig att flytta hit. Ibland är man så jävla trött på att tycka synd om er. Har du någonsin lyssnat på mig? Och verkligen försökt förstå mig? Hur kan du säga så? Jag som du, har... Du som har offrat hela din karriär för vår skull. Ja, ja, jag vet. Fortsätt att spela martyr bara. Gör det. Men det hjälper varken mig eller de stackars dagisbarn som inte fattar vad du säger. Jag var i mosken igår. Det var första gången jag gick till en moské och sen jag kom till Sverige. Jag stod där på mina baracken och bad alla om kraft att kunna komma hit. Nazli.
aldrig kunde visa att jag älskar dig mer än Ann Lothjo. Kanske inte förstå det nu, men du kommer att förstå det den dag du får egna barn. Jag vill bättre för hotell sen hans liv.